Då ska vi se, äventyrsspelet Flux in action. Vi har tre stycken äventyr här ute på spelplanen. Det är krigaren Airo, vi har dvärgen Birk och vi har novismagikern Mina som försöker besegra den onda trollkarlen Öster för att bli hjältar och levla och allt sånt där man gör på vägen. Vi ska följa dvärgen Birk som är i kullarna just nu och få dra ett äventyrskort och vi ska se vad det blir för någonting. Det är en kummelgast. En kuslig kummelgast hemsöker en gravhäg du passerar. Slå minst 11 med 3 T6 plus upp. Det är uppfattningsförmåga. Eller förlora en magipoäng. Slår du över 14 så hittar du ett föremål i gravhögen. Nej, då tar dvärgen Birk sina tre tärningar och funderar först lite grann. Uppfattningsförmåga plus 1. All right, då kommer upp 11 med det. 3 T6 plus 1. Det borde funka, eller det är inte så osannolikt ändå. Jag har 4 stycken magipoäng så att det är inte så farligt att förlora magipoäng heller. Slå tärningarna. Ska vi se. Här. 15. Plus 1 till. 16. 16. Det lyckas en Birk utmärkt med här. Då händer det någonting. Du hittar ett föremål i gravhögen. Okej. Plockar ett föremål. Här har vi föremål. Magiska föremål och besvärjelser. Då har vi här en Flamberge, kniv och svärd tillhör det som kategori 2-hans vapen. Kostar 4, eller pris 4 om man skulle köpa eller sälja. Klingan på det tunga svärdet är format som en eldstunga. Ger plus 4 i närstrid om ditt färdighetsvärde är minst 4, annars plus 1. Då får vi faktiskt ta och kolla här på Birk också. Birk har 2-hans vapen 3 bara än så länge. Birk har också här ett orchspjut redan som ger bonus om man har 3. Då är det en plus 3. Det är ju trevligt. Vill man ha den här flambergen då? Men kolla här, Birk har 4, har inte plats för fler föremål. Men Birk är lite listig och slänger bort det här uppdraget. Birk har ett uppdrag, den ska vi titta på mer senare. Utgår från staden så vi slänger den här borta bland de andra korten som har till staden och så bär Birk på den här. För Birk tänker att den här är bra att ha när han blir ännu bättre på att slåss med tvåhands vapen. Så gick det för Birk den här delen av den här rundan. Vi återkommer i en annan video.